Hallå allihopa! Förra söndagen så såg vi på Jesu femte jag är-uttalande. Då han sa, jag är uppståndelsen och livet. Och idag så ska vi se på det sjätte jag är-uttalandet. Och idag så är det, jag är vägen, sanningen och livet. Sammanhanget som de här orden talas in i är faktiskt på skärtorsdagen. Jesus har tvättat deras fötter. Han har pekat ut Judas som förrädaren och han har sagt att han skulle lämna dem. Lärjungarna blir oroliga. De blir skärrade över att Jesus ska lämna dem. Så i början av Johannes evangelium kapitel 14, verserna 1-7, så säger Jesus de här orden. Känn ingen oro. Tro på Gud och tro på mig. I min faders hus finns många rum. Skulle jag annars säga att jag går bort för att bereda plats för er? Om jag nu går bort och bereder plats för er, så ska jag komma tillbaka och hämta er till mig för att också ni ska vara där jag är. Och vägen dit jag går, den känner ni. Thomas sa, Herre, vi vet inte vart du går. Hur kan vi då känna vägen? Jesus svarade, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Om ni har lärt känna mig ska ni också lära känna min fader. Ni känner honom redan nu och ni har sett honom. När Jesus talat till sina lärjungar om att inte vara oroliga och uppmanat dem att tro, så säger han att de känner till den väg som Jesus ska ta. Och till detta svarar Thomas, när han säger att han inte alls vet vilken väg Jesus kommer att ta. Och det är då som Jesus svarar med orden att jaga vägen, sanningen och livet. Dessa ord är väldigt stora ord. Och de här sätter ord på något som vi behöver veta om dels världens system, om Jesus som säger att han är centrum för allt, men också det han backar upp det med. Världen vi lever idag i är fylld med olika slags budskap om hur man ska leva sitt liv. Många säger du ska leva på det här sättet eller det andra sättet. Och många av dessa budskap handlar om att man själv ska försöka prestera och arbeta upp något för att vara en hyfsat god person. Och det här är något som blir väldigt intressant. För att på ett sätt arbetar man ju då för att få någonting. Du sätter in något för att få någonting annat. Men evangeliets budskap, Jesu budskap, är inte att först och främst hålla sig till en lära eller ett budskap eller ett sätt som man ska uppträda eller göra. Utan det är en person som uppenbarar sig och det är Jesus Kristus. Och att den här personen vill vara centrum och utgångspunkten för ditt och mitt liv. Om man tänker efter så omkullkastar Jesus precis allt med det uttalande han just har sagt. Han är vägen, sanningen och livet. Tänk gärna på det uttalande som Jesus säger. På det ord som Jesus säger. Det första han säger, det är att han inte
stakar ut en väg som människan sedan ska hålla sig till eller gå på. Utan vad är det han säger? Han är vägen själv. Det här får bli en uppmuntran. Håll dig nära han som är vägen. Han säger inte heller, här har du en sanning. Förhåll dig till den. Lev efter den. Utan det han säger är att han är sanningen själv. Och det här ordet sanning är spännande. Och tyvärr är min tid lite för begränsad för att kunna förklara det till fullo. Men i korthet skulle man kunna säga att det handlar om att när Gud förklarar vem han är för en fallen och syndig värld, för en fallen och syndig mänsklighet, så använder han det här ordet sanning. Det är hans uppenbara sanning om sig själv. Håll dig nära han som är sanningen. Och sist av allt så använder han ordet livet. Och det här talade vi om förra söndagen. Att han kom för att ge nytt liv och vända det som har blivit konsekvensen av syndafallet. Han kom för att ge oss livet. Han kom för att ge dig livet. Håll dig nära han som är livet. Orden från Jesus Kristus om att han är vägen, sanningen och livet är inte bara tomma ord utan uppbackning. Dagen efter att han uttalar dessa ord går Jesus korset till mötes. Och det här visar att han som säger dessa ord backar upp det som han just sagt genom att ge sitt liv för sina älskade. Men det slutar inte där, för budskapet bekräftas med den tomma graven, att han verkligen är vägen, sanningen och livet. Gud har uppenbarat vem han är, och Gud uppenbaras i personen Jesus Kristus. Svaret från oss, som Gud kallar oss att svara med, är att sätta vår förtröstan, vår tillit, vår tilltro till Jesus Kristus. Och det här är inte bara ett intellektuellt ja-svar på vem han är, utan ett liv med honom. Ett liv med honom och han i oss. Det handlar om en person, Jesus Kristus, som är centrum för allt. Se vem han är. Spring till honom och bli förvandlad i hans likhet. Många kanske tänker att det här uttalandet, det här jag är ordet av Jesus, är exklusivt uttalande. Och det är det. Det behöver man inte sticka under stolen med. Men se det också som ett erbjudande till dig idag. Ett erbjudande som räcks till dig idag. För på det sättet så är det väldigt inkluderande. Du inbjuds att sätta din förtröstan och luta dig mot den som säger att han är vägen, sanningen och livet. Jesus Kristus. Med de orden får vi ta emot Herrens välsignelse den här söndagen. Herren välsigna dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.